Du vill lyssna där Mark hos störst åretur att se när ting gott i det. Ja. Och till det samma som själva så vi det bara förvränt löktingsmän. Det är också andra resten. Ja, och kan vi sällskapen och så vi hör man har lust till Ja. Men och så en typ som Paul Johansson, han skulle visst vara rätt att på utan diskussion vill jag passa för gärna. Ja, tror du rätt. Och tar man helt ivrig och allande. Så det andra orsaken till att det kommer här till för att vita gosse leva och jobbar. Gosse gera tajr. Kväll gera tajr rätt som vi inte gera rätt. Och kanske eisen i över. Och tog kunde ju också med lugga från början av att han fyllt vi hos odjalagsna och är vanlig att gera en insats till att upplysa folk om hur folk leva och ören odjasamfunn. I minnes lömst har jag sjånvart var nere av Guernsey för någon år sedan. Och här var nystövat han. C-tusen, det kostar om man får 30 miljoner kronor, så här var det inte plats för några fata kom folk. Och så också är man själv och det som pura rättvärt har ihop det efter till akkurat övrigt. Här nere kostar C-tusen 30 miljoner kronor, tog jag folk klara att köpa C-tusen för 30 miljoner kronor och inte övrigt. Så att det är inte så att en folk inte får rättelse i hus, men C-tusen prisen och i en uppförjande samfälla ligger alla här så folk kan vara rätt att köpa för. Och till att det samma galt att ju alla andra. Cykla i Atlantar. Bitten är varit ute i 8 timmar att cykla i jar, norra fyra, och upplevde ett fantastiskt cykelland. Alltså, hej du ser avmärkningarna och kilometer om en kilometer av cykelbredden. För från en väg vi gjort av något bredare bättre till färsle, motorfärsle, så lägger där den gamla vägen av till gång, cykla och annat, minne färsle, ja. Och det var en fantastisk upplevelse. Det är helt dördarväckre. Solarna, lutjalåte, och så till att du cykla i pura läser och frujer, och du hörde sui av vinden i trövnen, och du såg hur vintern kunde kodmörken fram vid vägen. Det var en fantastisk upplevelse. Det var fralse, personlig fralse. Det kan du säga. Utan det oss, säger. Ja, utan det oss, ja. Vi tar då oss en prat vid Michael Poulsen Enklund, vet du nu, att säga att henne kände sig rösten för förrän. Han var ju lökmanskriva i NKR och arbetade med ett annat här i 4,5, så fann hon en anledning för några år sedan. Det var flott här. Vilka kan man? Arbetade för kyrkjen här nu. Ofört, ja. Jag känner väl Michael. Hon är vid hem och vidtja att jag pratade vid henne halvtid så kors igen som vi var här för. Så det var stort till att säga. Jag fick inte spurt honom att ta. Det visste ju för i här. Och det var stort lite att hon fann sig ett starv och en familj här i Ivre och fick nya bostad att det är sannolikt en dama som vill näga och kan näga. Vi tar som vi igen att det var kvällen som sedan världen efterskott honom med några folkadansstävn i Finland så det upplever jag aldrig men vi så var ju och det så sedan. Ja. Det går ju ta gröd ju några frågor hemmastöjorna som är här emot det förska. Här är moner och en ekamatar. Tänk så säkert kunna att det var så säkert nek om. Ja, vi kommer inte långt än alländigar och ofta hittar det upp till åkare i somata. Men det var också klara att finna ett samfälla som rickar. Jag måste säga, jag vill inte rättliga kanna gosset att hänga samman vid penkon. I allt det läta till svenska rydskassan och så få att det finska rydskassan och så få att det åter från ur Helsingfors, Helsinki. Men här vi en gång vem man här som skaffar mig innevist. Vi bygger bara en liten bollbite ut i skogen också där. Och det är sakta sonligt och hemligt. Men jag kunde huxa mig att ta sig inte mer vid han om akkurat gussi och allenska skipan, den politiska skipan virkar. Så vi där vi i väl nästan lära time shot och te vill lära och en isen så är det ofta.